Jag heter Anton Omnell, jag är pastor i Immanuelskyrkan i Skövde. Idag är det annandag jul och jag vill berätta för dig om det fantastiska, det oerhörda och ofattbara att Gud blev människa. Oftast när vi gör det så brukar vi utgå från det som kallas för julevangeliet, där man kan läsa om vad det var som hände, och det återfinner man i Lukas evangelium. Men vill man läsa om det från ett annat perspektiv så ska man läsa i Johannes evangeliums första kapitel, och det vill jag göra med dig nu idag. Lyssna till hur Johannes väljer att berätta om hur Gud, alltings ursprung, väljer att bli människa, att bli som en av oss. Jag kommer läsa ur kapitel 1 och jag kommer hoppa några gånger och jag kommer stanna upp och kommentera utifrån tankar jag fick när jag läste igenom den här bibeltexten. Så, kapitel 1, Johannes evangelium. I begynnelsen fanns ordet, och ordet var, fanns hos Gud, och ordet var Gud. Det fanns i begynnelsen hos Gud, allt blev till genom det, och utan det blev ingenting till av allt som finns till. I ordet var liv, och livet var människornas ljus, och ljuset lyser i mörkret, och mörkret har inte övervunnit det. Ordet som vi läste om, det är ett begrepp som Johannes lånar från filosofin, den samtida filosofin, när han skriver. Och han gjorde det för att benämna vem Jesus var på ett lite djupare plan för sina åhörare. Han ville att det skulle väcka än mer vördnad för vem Jesus var. Han som fanns före allting. Han var med i själva skapelsens början. Och han var med och gav liv. Och sen så kommer det där fantastiskt fina och kända orden. Ljuset lyser i mörkret och mörkret har inte övervunnit det. Det är ju en väldigt enkel sanning som vi alla förstår på ett grundläggande sätt. Att om vi tänder ett ljus så besegrar det mörkret. Och vet du vad? Jesus, han besegrar mörker än idag i människors liv. Vill du låta Jesus tända ett ljus i ditt liv? Han vill det. Vi läser vidare. Från vers 9. Det sanna ljuset som ger alla människor ljus skulle komma in i världen. Han var i världen och världen hade blivit till genom honom, men världen kände honom inte. Han kom till det som var hans och hans egna tog inte emot honom. Men åt dem som tog emot honom gav han rätten att bli Guds barn, åt alla som tror på hans namn. Som har blivit födda, inte av blod, inte av kroppens vilja, inte av någon mans vilja, utan av Gud. Och här har vi julens budskap. Det sanna ljuset. Jesus kom till världen som han hade skapat. Men det var så att många kände inte igen honom och många tog inte emot honom. Men enkla herdar och visa män, de böjde knä för ett spädbarn. För de såg och de trodde. Och det är faktiskt så att även idag så faller rika och fattiga, professorer, enkla professorer och geniala, outbildade människor ner på knä inför Jesus. För att de har fått upptäcka vem han är. Och då händer någonting fantastiskt. Alla som tar emot honom, de blir Guds barn. Vi blir adopterade in i Guds stora familj. Välkommen med. Jag läser vidare. Ordet blev människa och bodde bland oss, och vi såg hans härlighet, en härlighet som den enda sonen får av sin fader. Och han var fylld av nåd och sanning. Här kom liksom kärnpunkten i händelsen som är julen. Ordet blev människa. På grekisan som det här är skrivet på, då står det ordet blev kött. Och då kommer
vi till ett ord som du kanske har hört någon gång. Inkarnation, det är liksom teologins sätt att koncentrera ner hela julens budskap till ett enda ord. Det blir ganska fattigt när man bara säger inkarnationen, när man inte vet vad det handlar om. Det är latin, in carne, i köttet. Du kanske ätit chili con carne någon gång. Chili med kött. Här har vi Jesus som blir människa. Gud blir människa. Hans namn är Jesus. Och här beskrivs han också på mitt favoritsätt i hela Bibeln. Undrar du hur den Jesus är? Undrar du vem den där Jesus från Nazaret som föddes under enkla omständigheter utanför Betlehem, vars familj tvingades fly till Egypten, han som växte upp, som blev en predikant, en undergörare, som blev avrättad, dog och begravdes, men uppstod igen. Undrar du vem den levande Jesus är och hurdan han är? Johannes, som vandrade med honom och vill berätta för dig och mig vem Jesus är. Han säger så här. Jesus, han var fylld med nåd och sanning. Det är till honom vi får be. Det är till honom jag ber och det är han jag möter. Och det är han du får möta. Jag tror det redan har blivit tydligt. Men för att sammanfatta, vad hade Gud för motiv med att bli människa? Johannes, han ger svaret i 3:e kapitlet. Jag läser dem. Så älskade Gud världen att han gav den sin enda son för att de som tror på honom inte ska gå under utan ha evigt liv. För Gud, han sände inte sin son till världen för att döma den utan för att rädda den. Låt oss be tillsammans. Gud, hjälp oss att se ditt ljus. Låt det få liksom strömma, flöda mot oss. Och låt oss få se Jesus. Låt oss få se att han är fylld med nåd och sanning. Hjälp oss att också våga ta emot honom så att vi får vara dina barn. Tack för din oerhörda kärlek. I Jesu namn. Amen. Nu så kommer vi avsluta vår andakt med en klassisk julsalm som är inspelad i Emanuelkyrkan. Och under tiden som vi lyssnar till den så kommer det komma upp ett swish-nummer till våran kyrka. Och jag vill passa på att uppmuntra dig att ge. För idag så kan du få vara med och ge till Ekumeniakyrkans internationella arbete. Swisha till våran kyrka och märk det med internationellt så kommer det till rätt plats. Och ja, jag är stolt över vårt internationella arbete. Jag är tacksam att jag får vara en del av något större som kan få vara med och bidra till människors goda och till att människor får höra om Jesus. Så vill du vara med och ge, swisha. Tack för din gåva.